Hjärtligt välkomna till vår fredagssändning. Han har varit reseledare på Playa del Sol, parlamentpolitiker i TV4, spelat polis i Johan Falk-filmerna och så jobbar han faktiskt inom Försvarsmakten. Men nu är han aktuell i rollen som ambassadör i Mexiko. Det här handlar om skådespelaren Mikael Tornving som är dagens gäst. Om vi börjar med det som många kanske redan har sett eller kommer att se, det är ju ambassadör i serien som går på, ambassadören heter den, via Play. Mm. Ja. Där, det är en komedi, men du har alltid det där speciella sättet att man vet inte, är det här roligt eller inte? Du har något speciellt face. Ja, jag får ofta de rollerna, ska jag nog säga, till mitt försvar. Och det, är säkert, det går säkert att spela den ambassadören på ett annat sätt, men jag kunde inte göra det för att jag inte är tillräckligt duktig skådespelare. Men jag skulle tycka det var kul att få göra någon helt annan roll. Någon väldigt, väldigt svag och rädd människa. Skulle jag inte en lite så här macho... Nej, men inte så här tuff, självsäker, gå på. Och det, ambassadören är ju inte det egentligen. Utan nej, är det är en yta, det förstår man. Ja, det är det. Men, och det är ju roligt när det är liksom brister också. Det är det du utnyttjar, ser man ju. Ja. Vi kan väl titta på ett klipp? Ja. De här barnen har som sagt förlorat sina föräldrar till narkotikan. Ja, tråkigt. Det är riktigt tråkigt. Ja, och för att underlätta för deras framtid så är det viktigt att de lär sig läsa. Otroligt viktigt. Ett ögonblick bara. Andreas, i Sverige så finns det ett exotiskt djur, älgen. Folk reser från hela världen för att se skogarnas konung. Varför finns det då inga älgsnittar på menyn? Du är kommunikatör. Kommunicera det här till köket. Ja, i alla fall. Varje ambassadör har fått i uppgift att man ska välja ut sin egen favoritbok. Nej, du, inte jag. Jo, om du hade läst ett mejl. Men jag valde en bok åt dig. Varsågod. Carlson del Tejado. Ja. Hemsk människa. Vilken hemsk människa. En hemsk människa. Happy Jankell, som man bara lider med henne. Ja. För det finns väldigt många sådana, det ser man ju, som får städa upp och vara till lags runt. Ja, här är Happy, spelar en kul karaktär. Hon är praktikant, så att säga, eller gör sin praktiktjänstgöring på ambassaden. Och hon brinner ju för rättvisa i världen och ordning på demokratin och sådär. Medan min karaktär är Thomas Ovander, han brinner egentligen inte för någonting mer än att hamna i Washington, tror jag. Mm, sin så, egen karriär är det. Ja, så det är konflikter mellan idealisten och den här luttrade cyniken. Mm. Men idealisten vinner i slutet. Vad sa du? Idealisten vinner i slutet. Idealisten vinner. Man hoppas att det är så verkligheten. Ja. Men hur går in en sån karaktär? Vad hämtar du inspiration från verkligheten? Att du har sett såna här typer? Ja, och sen så får man gräva i sig själv. Eller jag gör det. Vad hittar du när du gräver? Ja, mycket skit kan jag säga. Men det jag tycker är kul med den här typen av män som agerar tvärsäkert och hårt, men de har egentligen ingen täckning för det. På vis, utan det är kul när det krackelerar för honom. Mm. Det tycker jag. Ja. Men det är ju ändå vinnare i samhället, tyvärr, väldigt många av de här. Ja. De kanske inte mår bra själsligt, det vet jag inte. Men det är ju karriärpersoner som kommer längre i sin karriär, som tjänar mer än andra, men där än idealisterna. Där är en tes. Mm. Det är när man tillsätter chefer så kanske man inte ska ta den som står längst fram och säger ta mig, ta mig, ta mig. Nej. Utan man ska aktivt välja den chef som är bäst bärare av det som är viktigast. Och det här är ju någonting du brinner för, ledarskapsfrågor. Ja, det är det. Hur får man syn på den som inte... För det kan ju vara ett sätt att säga jag vill verkligen ta mig an uppgiften. Det skulle ju man kunna tänka sig att det är det första man tänker när man ska anställa någon. Jo, jag tror att många chefstillsättningar internt då. Om man tar någon utifrån, då är det ju headhunting och alla möjliga tester, så var en del ganska fåniga, tycker jag själv, för jag har gjort några av dem. Men när man plockar någon internt så tror jag att man ofta är bekväm. Då tar man den som vill vara chef, för det är minst besvär. Mm. Men de kan ställa till en väldig skada om det är fel sorts människa. Du kanske inte ska ta
stjärnsäljaren längst fram som vill bli chef, utan du kanske ska titta i det bakre ledet och se att där är det en, nu ska jag dra till med en typ då, en trebarnsmorsa som kanske är den som är mest lämplig, och så har hon en massa invändningar, och då ska man lyssna på de invändningarna, för att om jag tror att hon är den som bäst värd de värderingar som är viktigast just nu i organisationen och bäst kan driva det här arbetet, då måste jag ge henne förutsättningar att göra det. Om det är att gå hem tidigare på fredagarna, eller om det är att slippa administration eller någonting annat, så ska jag som högre chef då, ge henne de förutsättningarna. Se till att hon slipper göra det som hon inte är lika road av, och låta henne vara en ledare på ett annat sätt. Och den bedömningen måste ledningen klara av att göra, annars ska de inte ha det jobbet. Men tycker du att ledningar klarar av att göra den typen av bedömningar? För då skulle det se annorlunda ut, tänker jag. Ja. Korta svaret. Det var det. Det var det. Då var vi klara med det ämnet. Nej, men jag tycker att många ledningar är ganska dåliga på det. Men du, jag tänker bara, när du är ute och du både föreläser och du har varit i ledningsgrupper och pratat om det här, tar de till sig det här och förstår att det här med mångfald eller annorlunda typer gör att företaget går bättre? Jo, men jag tycker nog alltså att de jag gör ganska mycket jobb för företag där jag intervjuar till exempel en ledningsgrupp innan. Varför har ni valt den här strategin? För att på det sättet kommunicera det för resten av företaget. Så istället för att de drar PowerPoint så är det ett samtal där jag intervjuar dem och ställer frågor om det här. Och de ledningsgrupper som jag har jobbat med har undantagslöst varit väldigt mogna ledningsgrupper. De har varit blandade i sammansättningen faktiskt. Det är därför man har bjudit in det kanske också. Jag vet, det hoppas jag att det har med det att göra. Men jag har en väldigt bra erfarenhet av privata näringslivet då, på den punkten. Mm. Att de är medvetna om de här sakerna. Hur är det i militären då? Inom militären? Ännu bättre vill jag påstå. Inte på alla ställen naturligtvis, eller alla nivåer. Men Försvarsmakten jobbar ju väldigt medvetet med dels värdegrunden, och sen har man en kultur av feedback, att man återkopplar till varandra. Det gör man regelmässigt. Under utbildningar så gör man det en gång i veckan, att man har utvärdering. Hur skötte du det här den här veckan, Torning? Vad är du duktig på och vad behöver du utveckla? Och sen kommer inte det bara från kursledningen, utan det kommer från kameraterna också. Så att man kan vara ganska tufft? Ja, det kan vara tufft, men fördelen är att där lär man sig. Alltså från första början så lär man sig att det här med återkoppling och utvärdering av kamrater och ledning, det är en naturlig process i den egna utvecklingen. Och klarar man inte det, då får man ju byta jobb. Men det här att det är en sån mansdominerad värld då? Ja, och det kvinnor har inte alltid valt att gå in i de här strukturerna, för de känner sig inte hemma där. Nej, och det kan jag förstå. Därför att jag har ju själv jobbat i en utpräglad kvinnlig struktur när jag jobbade som sjukvårdsbiträde och sen när jag gick under sjukvård. Och det glömde jag på den här listan, det har du också varit. Mm. Ja, men när jag jobbade då på kvinnokliniken som jag gjorde min praktik på, som var en fantastisk klinik, så kunde jag ju ibland känna mig ensam i egenskap att vara den enda killen där. Nu gick ju det bra i alla fall, så att jag har förståelse för att om man är den enda representanten för sitt kön på ett ställe, då känner man sig ganska ensam. Och då är det också, tänker jag, så att man kanske måste anpassa sig, känner man, till den kultur som råder, annars blir man inte accepterad. Ja, och där har ju då De som tillhör majoriteten i den kulturen, de har ett väldigt knepigt ansvar, tycker jag. Och det är att om man har en viss jargong på den här arbetsplatsen, så om det kommer en kvinna in i den jargongen, då måste ju hon för sin egen överlevnad anamma den jargongen. Men det betyder ju inte att hon är bekväm med det, va? Utan då är det bra om man har personer i den här majoritetsgruppen som kan ifrågasätta, är det här ett vettigt sätt att kommunicera på i den som här gruppen? Som vi brukar göra. Som vi brukar göra. Vi kanske ska ompröva det. Va? Mm. Du har ju växlat från det här du pratar om till skådespeleriet och varvat det här. Och det kanske TV4-publiken mest
känner det som. Det är en av deltagarna i parlamentet. Ja, ja. Vi måste visa ett klipp därifrån. Där jag kommer ifrån, där kan det vara så att man får föna loss arslet från toalettstolen. Vi börjar där för att det har frusit. Vi börjar där, ja. Vi börjar där. Ja. Sen får man klättra upp genom skorstenen för att ta sig ut överhuvudtaget, ja, som en inverterad jävla jultomte. Sen får man gräva sig 5 meter ner till skotergaraget. Mm. Dra igång en gammal jävla ockerbo, dra den rakt upp så här 5 meter. Sen åka 12 mil för att komma fram till jobbet, skottas in på jobbet och där upptäcka att man är friställd. Ja. Du skrattade inte. Nej, men jag har ju sagt det. Jag vet ju hur det slutar. Liksom. Men du, är det din bakgrund? Ja, alltså det är inte... Jämt. Ja, men alltså, i parlamentet då kan jag säga, det är en... Den personan som jag är uttryck för det är ju inte jag. Nej. Utan det är en uppskruvad... En rätt grabbig typ kan man säga. Ja, det är liksom en förstärkt och uppskruvad version av en norrlänning, ja, alltså bilden av en norrlänning och tillika officer, va? Så att ja, men det är en lätt karaktär att jobba med. Det är väldigt lätt att hitta roliga saker att säga. Lite stöddig och lite rak på sak och inte så imponerande av grejer. När jag tänkte på att du skulle komma in så tänkte jag också att du har sagt att du kan ibland vara väldigt trött på bekräftelse, att man ska leva upp till någonting och bli bekräftad. Ja, jag är nog snarare trött på att bli... Bedömd. Ja, bedömd. Så här, jag är trött... Jag börjar nu tröttna på att leverera och bli bedömd. Mm. Och det är jag fullt medveten om att det ingår i det här yrket. Det är ju själva grundförutsättningen för det. Men jag känner nu efter 25 år att det börjar nöta lite igen. Så jag börjar se fram emot att få... dra mig undan. Vad är det för känsla? För det som händer i parlamentet till exempel, att det går ju på en hundradels sekund om det är lyckat eller inte, det är ju sån timing. Mm. Så du blir bedömd direkt, det vill säga om folk skrattar och tycker att det är roligt. Ja, men det här är också skälet till att jag inte har sociala medier. Aha, okej. Okay. Jag känner ju själv om det var okej eller om det var dåligt. Va? Och sen så finns det ett antal viktiga personer runt omkring. Då. Dels i produktionen och dels kollegor som talar om för mig om de tyckte det vad som funkar och inte funkar. Mm. Och jag behöver inte informationen från någon människa i Årgäng med en dator och alldeles för mycket tid. Mm. Jag behöver inte den feedbacken. För jag vet ändå redan vad som behöver åtgärdas. Så den feedbacken leder inte till någon utveckling. Utan oftast är det en feedback som baserar sig på deras behov av att pissa på andra för att må lite bättre själv. Och det är inte min uppgift. Så den här feedbacken som var så viktig som du talade om i det militära, det handlar om att man ska ha det från människor som man litar på? Ja, det är en feedback som syftar till utveckling. Mm, just det. Och det är en stor skillnad på att säga elaka saker och att säga saker, alltså sann information som syftar till att du ska utveckla och bli bättre i någonting. Men du, vad är det tror du då själv som har gjort att du har sökt dig till att bli bedömd, att utsätta dig för det här? Jag vet inte, men jag tror nog alltid att jag har alltid tyckt om att få människor att skratta. Och det är väl någon form av bekräftelsebehov då, såklart. Sen avtar det här med ålder och klingande testosteronproduktion, gissar jag. Vad då, blir man lite tråkigare? Eller? Nej, men behovet av att få den bekräftelsen börjar avklinga. Jag känner mig ganska trygg i vem jag är och vad som är viktigt och inte viktigt för mig. Då låter det som det är en drivkraft och när den börjar avta så är inte det här egentligen lika roligt längre. Ja, det är en rimlig analys att det är så. Sen tycker jag fortfarande att det är väldigt kul. Mm. Det ska jag säga. Jag tycker det är kul när jag gör det. Men det är efteråt och innan. När jag är där i ögonblicket, och särskilt om man jobbar ihop med en ensemble, då är det fantastiskt roligt. För då är det som att leka som vuxen. Det skulle du sakna? Ja, det skulle jag sakna. Mm. Så du vill egentligen hoppa över det där före och efter? Ja, jag sa någon gång när vi spelade in någon tv-serie, så vi hade så kul när vi spelade in det här. Varför ska man sända och förstöra alltihop? För det var ju så trevligt att göra det, va? Vad ska du ägna dig åt då om du känner att det här börjar liksom skava lite grann?
om jag får fantisera. Mm. Då skulle jag, jag skulle ha lite skog. Det har jag uppe egentligen. Men jag skulle ha kanske på ett annat ställe. Och sen skulle jag bygga ett eget hus. Och sen skulle jag ha en verkstad där jag kunde tillverka möbler. Inte för att sälja dem, utan för min egen skull. Just för att njuta av hantverket. Av att lära mig ett hantverk och se hur man gör saker. Mm. Och så en skoter som du kan åka runt på. Nej, det är inte nödvändigt. Utan hellre en liten skogsskördare så jag kan ta ner lite virke. Men du skulle bygga huset med egna händer? Ja, jag skulle nog ta in folk som hjälpte mig. Men jag skulle styra och ställa väldigt mycket. Men är det en dröm som du tänker förverkliga? Ja, det handlar ju om ekonomiska resurser. Mm. Så att det kommer nog inte att bli så. Börja liten skala och hugga ved. Ja, man får, bygga en liten koja först. Och så får man bygga därifrån. Ja. Kul, vi får se vad det blir. Många skulle nog sakna dig för att man behöver ju skratta också i dessa tider. Ja, och humor är ju... Alltså jag tycker humor är en väldigt bra perspektivlära. Humor kan sätta saker i rätt perspektiv. Mm. Det som verkar stort och hemskt, det kan man liksom förminska till någon liten knöl. Va? Och humor tycker jag också att man kan skratta åt sig själv och sina... Ja, det är en absolut förutsättning. Och människor som inte kan det har väldigt svårt att umgås med människor som inte är själv, har förmågan till självironi faktiskt. Du, tack för att du kom. Tack själv, Mario. Lycka till med vad du än hittar på då. Vi får se. Kanske folk kommer nu samla in lite pengar så kan jag göra verkligen den drömmen. Ja, lägg in pengar på Micke Tornvings privata skogsfond så ska jag skicka ett vykort och tacka så mycket. På färdigbyggda gojen. Ja.